Filip Johansson, Leksand, grattis. Det lät som du var lite förvånad över att bli vald här i första runden av Minnesota Wild. Ja, det får jag ändå säga. Sen liksom bara att höra sitt namn, det var ganska overkligt. Men som sagt, idag hade vi inte förväntat mig draftad. Det kan väl vara härligt med att säga. Så att, det var jäkligt kul faktiskt. Du skiner med hela ansiktet, gör du? Det gör jag. Det är jäkligt kul. Och liksom, ja, bara Minnesota. En stor hockeystad och allting vad man har hört. Liksom, så att... känns väldigt bra. Mm. När trodde du att du skulle gå? I vilken runda eller vilken plats ungefär? Ja, men jag hade väl trott men mitten av andra, kanske tredje. Liksom första, det var inget. Jag hade hört att det kanske fanns en liten chans, men själv trodde jag väl inte att det skulle vara så, men det blev så. Hur lät diskussionerna med Minnesota Wild när du träffade dem? Nej, men det känns bra att träffa svenska scouten hemma i Leksand. Och det känns väldigt bra, det mötet, och även Combine också. Det var ett bra möte, det var det. Så att... det är så förvånad var vi ändå inte att det var Minnesota. Vad sa de till dig på scen där då? Nej, det var bara liksom, ja. Kul att ha det med. Och, ja, men det, som de sa, det är bara starten på någonting. Och det är jag medveten om också. Det är en lång väg för att ta sig till NHL. Du valde att förlänga med Leksand här i slutet av säsongen. Då. Hur tänkte du där? Nej, men först och främst är jag väldigt bra i Leksand. Runt om och allting det. Skolan har jag också ett år kvar av. Den är viktig för mig. Så att, men sen jag har fått mycket förtroende och ja, men bara att få spela i Leksand, det har jag drömt om sen jag kom upp till Leksand och hela den biten. Så att det är väldigt stort där, och som jag sa innan, jag tror jag måste ha lite tid på mig innan jag kan både bygga styrka men även hur jag spelar på isen. Så att det tror jag kommer vara jättebra för mig. Du hade familjen med det här, eller hur det var det? Exakt, farfar, pappa och brorsan. Mamma har lite problem med hjärnskakning så det, med så kort så varsel farfar allting. Fick följa med alltså. Farfar fick åka med och det tyckte han var väldigt kul faktiskt. Det var det verkligen för han, så att men det är väldigt kul att de är här. Utan dem och även de hemma som inte heller är här hade jag inte varit här. Allt de har ställt upp med att skjutsa och all tid och allting, så att, det är jag väldigt tacksam för. Ulf Samuelsson, Thomas Sandström och Filip Johansson, hur låter den trion? Ja, jag har väl mycket att leva upp till den, det får man säga. Det är två riktigt bra spelare. Det är kul att bara bli nämnd i en sån grej liksom, att det är tre spelare från Fagersta. Men som sagt, de karriärer de har haft, dit är det väldigt långt.